Uppgift nummer 8. Koordinatsystemet visar graferna till en rät linje. F. Som ni ser här, rät linje här uppe. Den linje. Och en andragradsfunktion G. Den andragradsfunktionen så ser ut så. Okej, besvara frågorna med hjälp av graferna. För vilka x, nej, värden på x gäller att g av x är mindre än 3. Det betyder y är mindre än 3. Och då pratar vi om g av x, så har vi y är 3 här, y är 3 den punkten, alltså den. Så alla x i den här, upp till den, alltså mindre, då pratar vi om den här. Så har vi x är större än negativ 3. Negativ 3 inte ingår, men mindre än 4. Alltså från negativ 3 till 4. Så. Okej, jag ska sätta bort den. Allt som jag har skrivit nu för att svara B-frågan. För vilka värden på x gäller att f av x minus g av x är lika med 0. Värde på den minus den är lika med 0. Det betyder att de är lika. Alltså f av x är lika med g av x. När de är lika betyder de träffas. Så det är bara den punkten på den punkten. Och vi ser x på den är lika med negativ 2 och x är lika med 4.